välkommen till Andrikgrunnan. Idag har vi tre fina fynd som jag har fått in här på Värderingsboja. Och den här klockan har fått in från Sandviken. Och kanske den som lämnar in undrar kanske är en speciell klocka. Men det kan jag säga, det här är en ganska vanlig klocka. Man kommer in och tror att man har fått en dyr guldklocka, men det här är en klocka som alla Sandviksarbetare har. Och det är ganska många människor som har jobbat på Sandvik, så att det finns ju 30-40 000 sådana här klockor. Så att den är inte väl så mycket, så den är jag besviken. Så den ligger åt sidan. Men sen har vi en liten grej, och då måste jag ta fram en lilla lupp och kolla, för jag ser med blotta ögat ett stort F. Men så vänder vi på den, och vad tittar vi? Jag tittar, och så ser jag F, G. Och då vet jag när jag tittar i min lilla bok och tjuvkikar lite grann så du förstår. F, det är ju Fridolfs gat Larsson. Och han var en känd gudsmed på 1700-talet. Och då kan man tänka, finns det något värde i sådana här grejer? Nej, man tror att det är silver som du trodde som man lämnade in där. Men då kan jag säga, det här är inte silver. Utan under så är det guld. Och det här är ingen dålig bjärt. Men, vad kan man tvärde vara på den här? Ja, med lite bakom historia som du har. Och berätta att du har fått den från mamma. Och gått i här. Så, med lite bakom historia på auktion. Så, då har tusen lappar. Jag lägger den sidan. Det finaste utav allt, det är det här. Det är Hello Kittys mycket. Och, det här tog man. Som barn springer omkring med på dagis och sådana här grejer. Det här är inte något värdefullt och allting. Men det kan jag säga. De här Hello Kitty smyckena. De här finns det mycket värde i. För de är plastpärlar. Det är inga pärlor som är. Utan det kommer från plastfabriken i Haparanda. Och det odlar man plastpärlor. På havsbotten. Och det är fruktansvärt svårt att få fram sådana pärlor. Så att när mamma och pappa skrattar åt barnen och säger, springer omkring er med Hello Kitty pärlor och pappa går runt med Sandviksklockan, så ska ni bara skratta tillbaka. Men hallå pappa, jag har ju Hello Kitty smycke. Va? Och då kan jag säga, men den här roliga bakom historien, nu fick jag Hello Kitty smycke på kalaset eller vad det var. Så ta ju med och sälj på auktion, för med bakom historien så blir det mycket bra. Det är mycket värt pengar. Då säger vi tack till Antikrundan för den här gången.